Framme nu då. Jävligt skönt. 20 timmar på resande fot och man har byggt upp fruktansvärt hat mot Kribbe. Ja, alltså jag är ju jävla arg. Så vi hoppar tillbaks till idag. Good morning, ladies and gentlemen, this is the captain. My name is Jesus Alberto Perez, and on behalf of Qatar Airways and the crew, I would like to welcome you aboard. Den förlorade sonen är tillbaka. Äntligen framme. Så det känns ändå trevligt på något sätt. Det känns mycket. Här bor vi i alla fall. Jansson har satt med oss på Ormefarm. Tusen tack, Jansson. Det är hemma hos någon, så. Det är ett hus. Alltså, det ska vara ormar här. Ja. Det känns tryggt. Det känns väldigt... Vi har på oss ormskorna i alla fall. Så det... Ja, det är härligt. Ja, oh, jävlar! Nej, nej, nej. Oh, it's okay here. Ja. Nu kör. Oj, han är ju förbannad nu. Oj, jävlar. Han är råförbannad. Last weekend. Last weekend? Oh, where did you catch it? You catch it down there? 1 kilometer. Han är lugn. Han låter ormen ta bett och så går han in och kör en spruta i röven. Ja. Jag kan ta den först. Goodbye, Mr. No, that, this is too long. It's too big. This is it. Yes. Där gör han inte röst. Nej. Nej, fan, alltså, jag vet inte om jag vågar göra det. Jo, gör det. Okay. Hur tung är den? Wow, den är svintung. Den är svintung. Bra, Jansson. Hur var det? Ja, den är ju tung. Alltså, den är ju svintung. Heavy. I don't know. Kör du med? Nej, jag tror över idag tror jag. Ta nästa gång. Good. Okay, you take it. Okay? Okay, you. Det var riktigt äckligt. Female? Oh yeah. Oh, that helps. Yeah, only a teacher. And about that by the folder. Folder? Yeah.
Nej! Jag trodde det var den andra, vet du, som hade den. What? Nej, nej, nej. Oh, no, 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 not bigger. Okej, okay. Wow. It's a wild one, or? Where? Han har inte berättat för oss, men sitter en ond där också. Nej, men fy fan, jävla. Wow! Jag tror att det kommer ut med en 3 meters... Green pit viper, pit viper. A viper? Viper, pit viper. Dangerous? Semi. Semi. Million poison, no bite. Oh my god. Did you know it was there? Yeah, yeah. And we're running around. A big hit. Oh yes. Only semi-poisonous. You might die. Det är skönt. Man har sprungit runt trädet med en orm i hela jävla eftermiddagen. Själv då hade man ju suttit i bilen och väntat. Bilen.